Det här klippet presenteras i samarbete med Mejmi. Valentina, berätta lite grann om din bakgrund. Ja, jag är född i Sverige, men min pappa är från Chile och min mamma är från Finland. Mm. Och du kommer från Trångsund. Hur hamnade du i Modo? Ja, jag spelade i Trångsund ända sedan tills jag var 16. Sen när jag började gymnasiet så började jag spela med AIK i 4 år. Och sen flyttade jag hit för att det var många som slutade i AIK och gjorde något nytt. Och då var det jag och en annan som flyttade upp hit. Mm. Vad var det som en gång fick dig att bli intresserad av just ishockey? Det var min brorsa som spelade. Och han körde alltid så här landhockey på gården och min storebror då. Och då hade de ingen målvakt, så då fick jag alltid hoppa in där och spela målvakt. Det var därför jag blev målvakt också. Vilket stort hockeyminne har du? Ja, jag har det största som jag har varit med om. Det måste vara OS nu i Vancouver då. Även fast jag inte spelade något, så det är så mycket mer än bara hockey. Det är liksom själva upplevelsen att få vara där och få vara med. Om du skulle beskriva dig själv som målvakt, vad skulle du lyfta fram då? Ja, jag är väl väldigt snabb i sidled och bra med blicken. Att kunna hålla puckar och inte släppa så mycket returer och sånt. Du jobbar nu i Modoshoppen. Hur går det att kombinera arbete med ishockey? Jo, vi har ju, några stycken i laget har ju fått möjligheten att jobba i shoppen just för att det är bra tider och så man hinner med träning på kvällen och ibland hinner man även med det innan man börjar jobba. Så det går jättebra. Berätta, vad får du ut av att hålla på med ishockey på elitnivå som människa? Ja, man får ju träffa väldigt mycket folk och nya människor hela tiden och så får vi resa väldigt mycket, se mycket av världen. Så. Mm. Och speciellt kanske när du spelar i damlandslaget så får du se ännu mer av världen. Ja, precis. Det blir ju mycket resor till Nordamerika och sånt där. Mm. Okay. Förutom landslaget, har du några andra hockeydrömmar? Ja, jag har ju tagit 2 SM-guld med AIK, men jag skulle vilja ta ett med Modo. Mm. Har du någon hockeyidol? Ja, det måste väl vara Henke Lundqvist då. Ja. Och det är inte fan snygg. Fast han är ju snygg också. Inte där. Vad gör du när du inte spelar ishockey? Jag umgås mycket med kompisar, med många i laget och med min pojkvän. Mm. Damhockeyn lockar inte allt för många åskådare. Vad tycker du man bör göra för att damhockeyn ska bli än mer attraktiv? Ja, det är ju väldigt svårt. Jag tycker ändå att det har blivit bättre med åren. Det kommer mer folk. Man kanske ska ha mer landskamper och sånt i Sverige så folk kan ta sig dit och se att det är en väldigt hög nivå ändå. Mm. Och jag förstår att du också tror att Modo ska nå slutspel. Mm. Varför ska moderlaget kunna nå slutspel? Vad är det som ni är så duktiga på att ni ska gå till slutspel? I år har vi ett väldigt ungt lag, men jag tror också att det är väldigt hungrigt. Och alla strävar åt samma mål. Så jag tror att det kommer bli riktigt rolig säsong. Får vi önska lycka till. Tack.